har vi gått ett par varv och pratat med några av de här underbara förarna. Det här är ju verkligen bilhobby när det är som bäst. Det är japanskt, tyskt, franskt, engelskt. Det är V8 med överladdning, det är fyror med överladdning. Det är sugmotorer från Japan utan överladdning. Allt går och alla konkurrerar bara med sig själva. Riktigt, riktigt kul. Jag sa det, man måste vara smidig om man kör Lotus Exige liksom. Ja. Absolut är det så, absolut är det så. Jag har sagt till min personliga tränare att det är målsättningen att hålla mig igång så långt så att jag kommer i och ur bilen. Du, hur kommer det sig att du kör Time Attack? Det finns ju mycket roliga sporter. Har du köpt bilen bara för det eller har du alltid gillat Lotus? Ja, alltså Time Attack, det blev det. Jag har hållit på med hästsport tidigare, fälttävlan. Så när jag la ner det så blev det lite så brist på adrenalinkickar. Och så tog jag upp det här. Så jag har hållit på några år med detta nu då. Har du kört Exige hela tiden? Nej, något liknande. En Toyota ME2. Mitt motor då, samma koncept då. Men så har jag ju kört den här några år nu då. Och visst, man kan hålla på några år till, men till slut så kommer man inte i ur bilen då. Då får det bli något annat. Men du, det stod Exige S, det är väl den starkaste som byggdes då? Nej, alltså det finns en rad olika generationer där då. Men den här är ju S, den är fortfarande en fyrcylindrig 1,8 liters motor. Sen kommer det, efter denna modellen så kommer den ju, då heter den Exige V6 då. Med en Toyota V6 på 350 hästar. Ja. Aluminium. Nej, inte helt original, nej. Men vad snyggt. Block, ja precis, men inte mycket annat. Men hur stark är maskinen? Det behöver inte vara så många hästar för att den här ska... I den här klassen så är det ju max 450 hästkrafter med manuell låda. Och jag har provat på lite olika effekter. Man hänger inte med om inte du har 440 är det just nu i den här också. 440 är en Exige, alltså det går undan. Ja, visst, det är våldsamt alltså. Men du, förlåt att jag frågar, är den överladdad eller är det sug? Den här är ju turbokonverterad. Det här var kompressormatat från början. Men jag har gått över till turbo istället för att kunna ta ut mer effekt. Ja. 440 räcker bra för mig. Vad kul! Den är ju fantastiskt snygg förutom att den går fort. Men vad är en gatbilsregga? Kan vi sätta den här och köra hem sen? Nej, det har inte jag brytt mig för att den är... Det är för långt gånget med denna. Det är inget roligt att köra denna på gatan. Jag får bara ont i ryggen. Ja, och det skramlar och det skriker och sånt. Så det är ingenting att ha till att köra och köpa glass i. Fast här är ganska kul när det skramlar och skriker. Ja. Då känns det helt rätt. Det är en helt annan grej då. Hur har det gått hittills då? Hittills? Ja, nu är det ju... Jag kom igår här för att köra rond 3 då. Men i serien så har det gått hyfsat tycker jag. Jag ligger trea där så att... Jag hoppas på att kunna, ja, det är tredje platsen som jag har möjlighet att slåss om. Men lycka till, och så Johan Vasser. Ja, men vad kul, lycka till idag då. Ja, tack. Jag har sagt så här, ska man kunna konkurrera i den här kraften så måste man ha åtminstone 400 hästkrafter. Förutom Fredrik, han kör ifrån oss ändå. Ja, visst. Hur går det till då? Ja, jag vet inte riktigt själv faktiskt, men det är en sugmotor och en ganska lätt bil, så verkar löna sig ändå. Hur länge, berätta, en Honda Civic ser jag att det är, men vad är det originalmaskinen som du har byggt på? Eller? Motorblocket är från en Honda Accord 2,4 liters och toppen är från en Honda Civic Type R. Sen har du byggt själv eller köpt den färdig preppad? Blocket har jag byggt, eller köpt färdigt. Men sen har jag byggt ihop resten själv. Men är det turbo eller kompressor eller vad kör du? Nej, ingen överladdning alls. Bara sug alltså? Ja. Det är ju fantastiskt. Men chassi då? För om du då ska kunna åka ifrån alla de här, det är ju bara räkna upp BMW och Lotus och Porsche och vad det är för någonting. Vad har du gjort med chassi? Det är ett KV-chassi. Men det är gammalt. 2003 tror jag det är gjort. Och det är inte servat heller. Men det funkar, så länge det funkar så tycker jag då får det vara så.
Men du, det här med fram, bakhjul och fyrhjulsdrivning i Time Attack då? Vad har det för effekt? Vad är bäst? Det är svårt att säga. Min är framhjulsdriven. Men jag har kört mycket go-kart så jag är nog nästan mer van vid bakhjulsdrivet. Men jag har fått anpassa mig lite, min körstil och så. Men jag har kört den här bilen länge och mycket så börjar kunna den rätt så bra. Ni är kompisar i alla fall. Ja. Men, och du, hur går det för dig i serien då? Jo, det har gått bra. Både första deltävlingarna har vunnit. Så det ser bra ut hittills. Har du något mål idag sådär, vad det gäller tid? Mantorp är ju ändå en bana som du antar att du har kört en del på. Ja, då jag körde en 24-7 igår. Så det är väl där någonstans. Jag vill komma ner. Gärna en 24-5 hade varit kul, men vi får se. Lycka till! Tackar, tackar! Hej! Alltså nu såg jag ju att det var en Nissan, då var jag ju tvungen att fråga. Det här känns ju liksom, Time Attack är väl ändå japanskt va? Ja, oh, det in i själen. Ja. Hur länge har du kört? 4 år nu. Okej, okay. Och vad är den 206? 206 S14. Ja. Och vad maskin och så? LS1 från en Corvette. Så att jag har ju gjort hädat lite, ja, ja. Gått ifrån rätt igen. Hur länge har du kört med den till? 8 år nu, men... Så att det... Men du, eller alltså, har du själv gjort konverteringen? Skruvar du själv och så? Så att den är gjort själv? Förlåt, jag stör. Nej. Ja, jag ska fråga. Jonna. Yes. Läste jag det? Ja, och Jonna Jumisko, var kommer du ifrån? Göteborg. Göteborg? Då har du en finsk klass. Ja, finsk ursprung, men född och uppvuxen i Sverige. Du, vad siktar du på för tid idag då? Försöker komma ner på 27-år. Så att det personbästa är 28-7, så att det ska krossas idag. Lycka till, då blir det alltså en finskättad förare som kör en japanamerikan. Det tycker jag är bra. Ungefär så. Ja, globalisering när den är som bäst. Yes. Lycka till, Jonas. Ha det gott.